Sälens jakt och fiske. Ola jagar bäver i trakterna runt Malung i Dalarna. Nu kommer han där. Försök att ta han där, tror jag. Och William åker till Irland för att fiska öring i den berömda sjön Loch Corrib. Oh, nice trap! Dessutom får han vara med om något mycket ovanligt. Det är grymt häftigt där, måste jag säga. Här sitter den här vilda fågeln på min hand. Jag har tagit mig till västra Irland i trakten av Galway för att få uppleva äkta irländsk atmosfär och fiska i några berömda vatten. Att mitt boende dessutom är på Ashford Castle, ett 1200-tals slott, är en ren bonus. Och rakt här utanför slottet rinner alltså floden Kong, som ska vara en väldigt fin laxå. Och en mer allegorisk scen än den här och fiska i kan man väl knappast tänka sig. Det ser ut som en ätsning på en tekopp när jag står här och kastar. Och flugan för dagen, den ska ni faktiskt få se när jag swishar ut den. Det är en alley shrimp. Alltså en röd-orange fluga. Den är det som ska få tjänstgöra idag. Laxfisket är hårt reglerat. Du måste naturligtvis köpa fiskekort och läsa om vilka regler som gäller. Till exempel så måste du fiska hullinglöst. För man vet ju aldrig vem som kommer förbi. Ja, och mitt när jag står här och fiskar så kommer en kille från staten och kollar mitt fiskekort faktiskt. Och det är rätt spännande. Han hade massa att berätta här att det stiger alltså 2000 laxar här ungefär per år då. Det ser de. De har mätsystem som sitter i kameror och grejer efter vägen då. Av de 2000 fångas 1400 laxar. Så det är bara 600 som får komma hela vägen upp och leka, så att säga. Men de har också ett kläckningssystem där uppe. De sätter ut rom och fisk och allting. Så de fyller på ändå. Men det är alltså så att 1400 och 2000 laxar fångas som kommer upp i den här ån. Och ja, det är rätt kraftig statistik det. Fångststatistik, så att säga. Men ja, det var som tur var så hade jag fiskekort med mig. The really big one. Efter en snabb lunch så är jag tillbaka något uppströms den här gången. Och vädret har ju lite grann svängt, kan man säga. Både på gott och ont. Det blir inte lika lätt att lyckas kroka något i det här vädret. Men ganska skönt att vada ut i det här vattnet och stå i solskenet. Jag har bytt fluga också. Nu kör jag en curry badger. En något ljusare fluga. Det känns att den här floden kommer från en källa. Den är jättekall är den. Och ökar inte alls i temperatur som åar som fylls på med regn. Det är jättekallt, måste jag säga. Och väldigt klart. Väldigt klart vatten. Ja, det börjar kännas som det är middagsdags nu. Jag undrar om det inte är dags att börja avrunda den här korta dagsfisket efter lax här. Ingen har varit på. Jag har sett en del lax hoppa och röra sig lite. Men ingenting har varit på flugan här. Utan nu får jag helt enkelt sikta in mig på öringfisket på sjön istället. Nåja, det här var bara första fiskedagen. En skön kväll på slottet kan jag väl stå ut med. Med lite tur kanske man hittar några likasinnade i baren och delar en pint och lite flugsnack med. Någon borde ju finnas, då Ashford trots allt sedan några hundra år är känt som ett jakt- och fiskeslott.
Slottet grundades redan 1228 av de Burgo-familjen. Och naturligtvis har slottet också haft en massa olika ägare under årens lopp. Bland annat den berömda Guinness-familjen, ni vet de som gör ölen. Sen så har det också bott kändisar där såklart. Ronald Reagan, Jack Nicholson, Brad Pitt och så nu jag. Det är verkligen en 800 år gammal riddarborg jag bor på. Så en god natt sömn utan några spökbesök så kommer jag vara fit för fight inför fisket imorgon. Nice trap! Det är grymt häftigt där måste jag säga. Här sitter den här vilda fågeln på min hand. Jag försöker ta den där tror jag. Vill du vinna en kylsval eller en frys? Då skulle du kunna svara på den här frågan. Vilket vapen får man inte jaga med i Sverige? Ett hagelgevär, ett kulgevär eller pilbåge? Tror att det är hagelgevär, då ringer in på 099 305 11. Kulgevär 099 305 12 eller pilbåge 099 305 13. Äntligen ska jag få fiska i sjön Loch Corrib. Det är något jag har längtat efter i många år efter att ha läst Rolf Smedmans bok Strömmande vatten och sen Gerald Kuss böcker som många av dem utspelar sig här på Corrib. Och nu ser jag att Frank Costello står vid båten och väntar så jag går ner till honom. Hello Frank. Costello. I'm fine, how are you? So what type of fishing will it be we will be doing today on the loch? Hopefully wet fly for trout, brown trout. Yeah, yeah. And maybe some, well, if we can't do any good at that, maybe poxy buzzers, nymphs. Yeah, yeah, all right. No dry fly fishing today? Maybe, if they're rising, hopefully. Yeah, we'll see if we see any fish rising, yeah. It's a bit of wind, but it's good. Yeah. It'll work for us. Not too much wind, not too little, that's what we want. The ideal wind? Yeah. Well, let's jump in the boat, shall we? Okay. All right. We'll get going. Yep. Okay. Yep. We go. Guiden Frank Costello har ärvt sin fars yrke som fiskeguide för slottets räkning. Han bor i ett hus lite längre bort på ägorna i vilket hans farfar flyttade in i början på 1900-talet. Han har alltså fiskat i Corrib hela sitt liv så han om någon borde kunna hitta fisken i sjön. Jag kör ett rätt långt spö, 10 fot spö med en flytande lina med en sjua på den, en linklass 7. För att blåser det här, och det gör det ju ofta, så visste jag att då skulle jag behöva en lina med lite tyngd i. Så det är det jag använder idag. Nu håller han på att knyta mitt flugkast där borta. What flies are you starting me off with? I'll put on a dabbler. Have you heard of that? No. On the top dropper it's kind of like a bushy fly. So there'll be two flies? Three flies? Yeah. Okay. It's all yours. That's it? Yeah. Okay. Ja, nu fiskar jag alltså med tre flugor. Två upp, alltså en fluga i änden och så två upphängare. Och sen kastar ut dem som vanligt. Han sa, tänk som att det bara är en fluga på så blir det ingen trassel. Lägger vi ut dem så där. Sen så strippar jag hem dem lite fort så här. Sen när de har kommit in en bit så de är närmare spötoppen, då lyfter jag spöet så att den översta flugan släpar lite ytan så här. Så. Och sen switchar vi ut igen så. Så där. So we'll put the trolling rods out while we go to the next place. Okay, yeah. Well, it's fun. Oftast fiskar man med en teknik som kallas för dapping, där vinden får linan att dansa så att flugorna rör sig förföriskt på ytan. Öringen som man hoppas locka till hugg kan bli riktigt stor,
och dessutom hugger Dodo en annan lax. Sjön är stor och Franks olika favoritplatser ligger långt ifrån varandra. Well, this is how it's supposed to be, right? Windy, bit of an overcast. Ja, det är blåsigt och det är inte så varmt. Men det är så här det ska vara, säger han. Det enda är att det är en östlig vind. Vi hade hellre haft en västlig, tydligen. Men nu är vi här och så här ser det ut. Man tror ju inte att man ska få något här mitt ute på sjön, stort och ja, allt vad man skulle kunna tro att det är. Men uppenbarligen så är det mitt ute här de håller till. Eller bara få någon också. Frank hade precis en fisk som var på drog hans fluga. Han kan inte säga vad det var riktigt, om det var stort eller smått. Men det var i alla fall äntligen något som var på att smaka på lite. Så vi får väl se om det är på gång. För han säger att får vi inte fisk här, då blir han orolig sen. För här ska det hugga. Oj, det är jättefin. It's really nice. Ja, upp. He's choosing himself now. Ja. Den är stor. Here he is. Oh, nice trout. En jättefin öringare. Shall I put him back? Yep. No, I'll put him back. Ja, det var väldigt fin. Min första korriböring och den är fantastiskt vacker. Det är en stor. Yep, he's got a scar here. Yep. So what do you think it weighs? It'd be about 2 pounds. 2 pounds. Där sitter den. Fisk nummer två för dagen. Ja, det är härligt på Irland. Ja. Ja, en liten fin öring till här. On the top fly. Ja. Och precis i mungipan sitter den också. Ja, man, it's a fat, nice. Ja. That's it. He released himself. Ja. Fisk nummer tre satt där. Ja. Jag såg den där vaka och så kastade jag på den. Och då kom han direkt. Ja. Upsi-daisy, there we are. Ja, det var en fin öring. Jag såg den vaka precis nedanför oss. Och så kastade jag på den rätt så snabbt efteråt. Ja, there he goes. That's it. Yep. Thanks for a fantastic day, Frank. Ja, det började ju lite grått och blåsigt och stor sjö. Man visste inte riktigt vad man skulle tro där ett tag. Men sen visade det sig att han visste ju vad han höll på med, Frank. Och jag fick ju de här tre fina öringarna. Så jag är mycket nöjd med den här dagen. Och nu börjar hungern gjort sig påminn där. Så nu ska jag in på mitt lilla slott och käka middag, det jag tänkt. Ja, då är fisket avslutat på den här resan då. Men innan vi åker härifrån så är det bara någonting jag måste visa er. Now follow me, I'm going to introduce you to the hawks and falcons we have, and we're going to get you flying one. Brilliant. It's always like this now. Always like this, it only rains at night.
follow me in here. And we'll start by looking this way. This is the type of bird that you're going to fly in a few minutes, which is a Harris hawk. They live in Central and South America, but for falconry, everything is bred in captivity. So we can fly birds from all over the world, and they've all been bred in Ireland or in the UK, not far away. Falconry is hunting wild prey with a trained bird of prey. So it's still falconry if you're hunting with a hawk. All hawks are short, sharp sprinters, like a cheetah. They have a short, rounded wing. This makes them a fast accelerator. And they have a long tail, which is the rudder for steering. So he can twist and turn, chasing a rabbit, through woodland that we would struggle to walk through, with no difficulties for him whatsoever. And you'll see him coming through the trees. And we have falcons the other side of us. Falcons are built differently. Instead of having a short rounded wing and a long tail, they have long pointed wings and a short tail. The short tail then means that they would not fly in woodland and enclosed country. They are birds of big open country spaces. They hunt usually other birds, and they are the fastest living thing. One of the ways they hunt is to climb up high and then fold their wings back and streamline themselves. They dive down and hit a bird out of the air. We hunt crows with them around here. You'll see there's lots of these black crows around. And they have been recorded diving at a speed of 246 miles an hour. None of the birds fly for fun. In the wild, they are like a lion. They save their energy, and they have an instinct as to when to hunt. They can't wait until they feel hungry and then start hunting, because they have no idea whether they may catch something quickly and easily, or whether they may chase and chase and chase all day. So they must start hunting when they are still like an athlete. They have lots of fitness and strength and stamina in store. So something else, not hunger, must tell them when to hunt. This is what the falconer must learn, is the weight at which the body condition, at which the bird hunts with 100% effort at its best. If it is overweight, then it may not hunt at all, or it may hunt with 70% effort. So if there's an easy rabbit, he will try hard to catch it. But if it's a big, strong rabbit, he will think, no. And he'll sit in a tree and do nothing. But if he is at his correct weight, he will think, yes, and he will give it 100% effort. I gather with your knowledge, you've been doing this for quite some time. We have. Myself and my husband took up falconry about 16 years ago when we were living in England near a very good bird of prey centre there. And we went along and it was completely new to me. My husband had always hunted and fished and shot. He knew a little about it. And I was blown away by it. So we started the school here about 7 years ago. And before that, we worked at a school of falconry in Scotland for 6 years. Well, it says school outside. Yes. But doesn't really mean I'll be you once I leave here. No, it would take a bit longer for that. Falconry requires a huge commitment from people. And so that is part of what we do as a school, is let people know just how much is involved in it. And to become licensed, you have to go through a process of learning. And luckily, it will stop the people who just think, yes, I want to have a hawk, and without realizing that it is going to occupy their time every single day. So the process will stop the wrong people taking up falconry, and we are part of that. So it's not only hawks and falcons here. It's not. We have one owl. This is Dingle. He's a male European eagle owl, which is the biggest type of owl in the world, native to Northern Europe. He's not really a falconry bird. You can't generally hunt with owls. We have him here just for flying. His idea of a good hunt would be just to sit in the forest and wait for a rat or a rabbit to come past. He doesn't chase. Mm. The hawks and the falcons are like the fighter jets. And he is like a big jumbo jet. And you'll see in a moment, if he flaps his wings, has a very big wingspan. He's not fast, he's not agile, he's not quick to accelerate. But we love him very much. And here he goes. He wants to come to sit on my head because I have had him since he was just a two-week-old baby. And he has grown up in the house as part of the family. And he would sit on my head and watch television and fly around the room. And he's a real part of the family. He has very good hearing. The feathers on the top of his head are not his ears. The ears are just back from the eye, hidden by feathers.
But with owls, one ear is high up and the other ear is low down. And so a sound reaches each ear with a slight time difference. And this is how they are so good at knowing where a sound has come from. So like a sort of radar. It is, it is. And his face, some of the owls have a more pronounced face than him, a flatter face, like a satellite dish for receiving sound and directing it to the hearing. And they can hunt just on hearing alone, so they can catch mice under a blanket cover of snow without ever seeing it, just accurately grabbing it on hearing alone. Take you out for some flying. All right, we can stop by here. I think we'll get you doing some flying. Uh-huh. I'm going to give you this glove. Finally. You get your moment. All right. It. Is that comfortable? Oh, very. Looks, it's made for you, I think. I think it was, actually. I'm a natural. Now you make a fist with your thumb sitting on top, and he will hop across. You'll soon get used to a bit of flapping and having wings. In my face. That's it, absolutely, messing up your hair. So we're going to cast off. You release your grip of the jesses. So you open your fist to let go, and then you raise him up. That's perfect. And now to cast him off, in a moment, you're going to give a little push forwards, okay, to tell him to go. You can aim him for me as if I'm going to catch him. All right? Okay. No. That's it. Right. So when you're ready now, you can push him forwards. That's casting off. Now, if you make a fist, keep watching him. You bring your fist this side, and he is back. Now, we'll do it many more times. Det är grymt häftigt där, måste jag säga. Det känns helt... Alltså, här sitter den här vilda fågeln på min hand. Och så följer den mina kommandon. Det är helt otroligt det. Excellent, well done. Oh, he dropped his piece of meat, that's okay. Sit. Oh, there's dogs, so you have to let go. Sit, because of the dogs. Ja, det lättade han från min hand nästan omedelbart, för att långt innan vi gjorde så såg han att det kommer hundar här borta. Och han gillar inte hundar. Så flyger han upp, sätter sig i trä och väntar tills hundarna har gått förbi. Sen är han säker på att hundarna är borta, då kommer han ner och sätter sig. Ja, vi ser honom knappt, men vi hör pinglarna i alla fall. Men jag tror, nu ska vi se, jag provar att kalla på honom. Och här kommer han direkt. Otroligt, otroligt häftigt. Det är brilliant. Thanks a lot, Deborah, for this. It's been great. My pleasure. Ja, det var en helt fantastisk upplevelse, måste jag säga. Om så här nära en vild fågel, för den är trots allt vild, den går inte att kontrollera på något annat sätt än med mat möjligtvis då. Och det var tyvärr det sista från Ashford Castle den här gången. Men vi syns ju. Ska vi ha med jakten ikväll då? Det blir vakjakt, blir det. Mm. Vi kommer att sitta vid... Det finns två hyddor, smyga lite mellan där. Men mest sitta och vaka. Mm. Ja. Trevligt. Mm. Har du varit ute och kollat någonting, om det är någon fart eller? Jag har varit dit ett par gånger och det är väldigt mycket gnag så. Mm. Det ser bra ut. Och hur dags ska vi vara på pass? Runt 7 ska vi vara. Ja, klockan är 6 nu. Ja, vi ska snart pysa iväg. Trevligt. Mm. Jag är i Malungstrakten och ska jaga tillsammans med Joakim Skytt och vi ska ut på bäverjakt. Ja, det är gällhyddar här. Modell större.
mycket fräckt. Förstå vilket jobb att dra ihop allt det här. Det är imponerande. Ja, fotbolljord och alla pinnar så jag hoppas högt då. Måste ha tagit bra många år att bygga det här. Jag tycker det. Sen att de bor ganska många här då. Har den här varit här sedan du var liten eller? Det har den säkert. Ja. Det är häftigt. De bor ju nu här då, de vuxna bävrarna tillsammans med 1- och 2-åringarna. Gör de. Och över vintern här då, så drar de in och samlar föda för hela vintern då, som ska klara sig. Så kommer de ju ut och blir mer aktiva sen när isen har gått. Ja. Vem ska sitta här sen då? Och Lotta. Ja, det får vi göra. Det är imponerande att de kan göra sådana här byggnadsverk. Mm. Dra ihop så här mycket. Sen vi kommer över här. Tror jag. Ska nog gå. Bävern dämmar ju upp så här för att kunna transportera sitt virke. Och när de fäller träd och grenar så är det ju lättare att forsla det över vattnet. Då. Det är också säkrare för bävrarna när de har vatten att transportera sig ifall det ska komma ett rådjur. Då hoppar de bara i vattnet och sen är de säkrare direkt. Då. Slipper de gå upp så långt ifrån vattnet. Vi ser de jobbar på snabbt här. Ja. I höstas på älgjakten gick förbi, det var ingenting. Ingenting då? Då har de inte börjat här. Nej, då har det gått undan. Det går fort. Ja. Om man nu vill förhindra att det ska se ut så här på sin mark så får man ju tänka på avskjutningen, hur man ska styra den då. Och då är det bra om man skjuter någon av de äldre bävrarna. Så även om du har kanske 5-6 bävrar på marken då, så skjuter du en av de äldre så försvinner de sen inom ett år ungefär. Sen är det ju, det ser ju galet ut här då, men det här som de dämmar upp är ju inte bara nackdelar då, för det skapar ju vatten och dammar åt andra vilt i skogen då. Så det blir ju kanske en rikare mångfald då, så att det är inte bara nackdelar med det. Vi knater bort det på. Vad är det här för sjö? Det är Köttbosjön här. Ja. Vart ska vi sitta? Ja, vi ska gå upp till en bäck som rinner ut i sjön här. Det är där vi ska vara. Så vi ska inte vara i sjön utan upp i bäcken. Okej. Du vill gå på pass nu? Nu lär vi skynda oss. Nu kommer han där. Nu kommer han. Vi försöker ta han där, tror jag. Vill du vinna en kylsval eller en frys? Då skulle du kunna svara på den här frågan. Vilket vapen får man inte jaga med i Sverige? Ett hagelgevär, ett kulgevär eller pilbåge? Tror du att det är hagelgevär? Då ringer du in på 099 305 11. Kulgevär 099 305 12 eller pilbåge 099 305 13. Jäklar vad fint det. Vilken kväll, alltså. Det är helt underbart. Får vi sen syn på en bäver så blir det riktigt spännande och bra. Känns det nästan som att det drar lite i nacken helt plötsligt. Ja, lite. Aj, aj. Fel håll. Trots att det är fel vind dyker det plötsligt upp en bäver i vattnet. Precis utanför hyddan. Jag lägger ut ryggsäcken så du kan ha som stöd. Vänta lite. Kolla rätt fram på oss nu. Aj, aj, aj. Kan han ha sett oss, tror du, på det? Det får han om han går in i hyddan igen eller andra väg. Va? Nej, det är inte lätt att veta. Hon gjorde det eftersom inte vi såg någon mer. Och annars brukade man bara plaska och sen upp direkt igen. Mm. Det han blir lite spännande. Eller? Här är
smyga uppåt lite. Ja, jag provar där istället. Vi ska ta och smyga lite uppåt längs bäcken nu, för nu är det inte så lång tid kvar av ljuset. Jag försöker. Vi hade ju en här, men den kände oss förmodligen på något vis. Är det så kan vi gå ner här och vända igen sen. Den här är någon idé att gå längre upp där än så. Går inte att smyga här eller? Nej. Jag vet inte, du får nog kolla det där borta. En gång till. Vi kollar det där borta. Ja. Och sen... Här ska vi ner igen. Ja. Och se vilket enormt arbete man har lagt ner. Chansen att få se bäver här uppe känns inte så stor. Så vi går ner mot sjön igen, och där har vi bättre tur. Ligger det en till utanför? Nu har vi en bäver här borta vid hytten. Vi gick upp en vända i skogen och ska kolla. Så gick vi ner hit. Låg det en vid hytten. Nu dök den ner precis, men den kommer säkert upp igen. Den här gången jag gick ner så bara dök jag ner försiktigt. Så nu... Han plaskar ju inte. Nej. Så nu var det inte så att vi var här. Det var fint om man gick upp och satte sig på gräskanten där borta. Mm. Man ser ju att det ligger att den har sitter och käkar där. Det blir inte så himla lätt, men chansen finns i alla fall. Där är jag, långt ut till höger. Ser du? Det såg större ut än den andra. Mm. Det verkar som att bävern har viktigare uppdrag att utföra på andra sidan sjön. Så det är bara för oss att packa ihop för idag. Det är härligt med käk nu, jag är riktigt hungrig. Ja, det känns bra. Så. Bakom trädet. Där är han. Det är en mink. Var det med? Ja. Här är en mink. Det var en mink. Han gick upp på stranden precis hit om kanarna går. Där är han. Rakt bakom en gräsande. Det är härligt att vara uppe så här på morgonen. Har allting vaknat i liv med fåglar och allting.
Där är han. Han är nog på väg till hyddan, ska jag tro. Måste vi genskjuta den här då? Ja, vi lär väl följa med den. Ja. Ser nästan ut som att den är på väg in mot stranden där. Jäkligt spännande nu. Nu smyger vi efter den här bevan och försöker se om vi kan komma åt och skjuta någonstans. En bra fart han har där. Det är ett häftigt djur, bevan. Ser ut att vara ganska stor den där. Ja. Bara han inte gå upp i den där lilla kanalen där. Han verkar då vilja gå upp någonstans. Så en liten kanal som går upp där och den är ganska djup ner i marken och massa ris runt om, så då är det nog svårt att få syn på han igen. Ja, kom han. Ja, då går han upp där. Nej. Jo. Det är fint. Ja, vi försöker ta den där, tror jag. Ja, jag har det så fint här i sånt. Då var det. Ja. Ja, det är ordentligt. Ja, skynda dig, Ola. Nu gick han i. Jag skulle precis trycka av. Eller var med. Det var nära det. Var det så jäkla nära. Jag väntade så länge på att den ska gå upp och så gick han upp och satt sig. Så precis när jag fick ett perfekt stöd så skulle jag börja krama av avtryckaren och bara såg jag att han var på väg ner igen. Sen stack han in i vassen där. Får vi se om vi får en chans till. Nu kommer han där. Nu kommer han. Mm. Gör du beredd nu, mamma. Går upp igen. Han simmar ut mot stenen där igen. Ja. Så ja. Bra. Det gick bra det. Det är med. Fan. Ja, det där är klart då. Ja, det. Ja, det är lugnt. Härligt. Grattis. Tack så mycket. Tack. Härligt. Vad skönt. Och vi som var på väg hem. Vi gick ju längs vägen bort och skulle ge oss. Då kom han ju och mötte oss. Så har vi smugit längs med hela tiden och försökt att genskjuta det. Vad kan vi ha hållit på? En timme kanske, va? Ja. Ja. Det var roligt. Då får vi knata runt då, innan den där driver ut för långt, så ser vi om vi får tag i den. Eller, vi måste ju ha tag i den. Ja. Ja, den ligger där, va? Till höger om stenen. Ja, just den till den. Jag håller i det i jacka här. Man är inte sjunka nu. Nej. Ska han inte göra. Den ska jag hålla sig upp ett tag. Det är inte helt självklart att de flyter, så bara nu går de ner till botten. Du får ta på. Jajamän. Det var en ung bäver. Jo, oh, det var det. Här är utgångshålet här. Sköt ju in här någonstans. Mm. Den har gått ut där. Det är bra, den har varit på plats. Ja. Oh. Det är synd på skinnet bara, men det går ju att lagra det där sen. Om man flår försiktigt runt det där så är det ingen fara. Det var säkert. Ja. Och deras tänder växer ju hela tiden. I och med att de gnagar hela tiden så växer också tänderna hela tiden. Och slipas mot varandra samtidigt som de gnagar på träna och grenarna. Så de växer hela livstiden i dem. Det är fint. Då går vi tillbaka, va? Ja. Får vi hem och flår den här då. Thank you.
lägger vi den här. Det blir perfekt. Det blir bra. Det fältmässigt i alla fall. Mm. Så där ska jag bara ta en kniv. Där. Det är ganska häftig päls de har bävrarna, för att här på magen så har de cirka 22 000 hårstrån per kvadratcentimeter här. Och på ryggen är det hälften, så cirka 11 000 hårstrån. Det är helt otroligt. Man kan knappt tro att det är sant. Och jag har inte räknat, men det ska vara så. Och så kan man säga här på bakbenen så har de dubbelklor där. Den putsar de ur och håller pälsen ren med. Så ser man de sitter och putsar sig någonstans. Så är det den de använder i huvudsak då. Det är ju ganska omständigt jobb att flå en bäver, för det tar en och en halv timme att göra det. Och det gäller att inte ha bråttom eller stressa, för då skär man sönder skinnet. Det går att dra lite på vissa bitar, annars får man skära varenda millimeter på bävern för att få loss skinnet. Och slarvar man så skär man igenom skinnet, och då är det, blir det inte lika fint då. Det gäller att ta god tid på sig. Det är 757 här då, en vanlig jackulle här. Den har jag gått igenom här då. Men har man en snabbare laddning och lättare kula, en kula som expanderar snabbt, så stannar oftast kulen inne i kroppen. Så går den inte ut på baksidan och förstör skinnet så här. Jag tar den där bossen, för jag tycker den är så trevlig att gå med när man ska gå och smyga. Den är så lätt och smidig. Så därför blir det så. Sådär, nu ska jag bara salta in det här, och det är viktigt att man gör det med en gång när man har flott den, så att inte skinnet hinner börja torka, för då drar det ihop sig. Ta på med det direkt och att man får ut ordentligt i kanterna överallt, och inte snåla med salt utan ordentligt. Sådär, nu tar jag och rullar ihop det här så att saltet ligger kvar mot alla ytor, och så lägger jag det i en plastpåse bara. Och är det så att det tar ett tag innan man ska lämna det på beredning, så kan man lägga det i frysen. Så håller det sig ännu bättre. Rullar man så här så ligger saltet kvar överallt. Tack så jättemycket för en himla trevlig jakt. Ja, det var så lite så. Det har varit riktigt, riktigt roligt. Ja då. Tur med vädret har vi haft också. Absolut. Vi kanske kan göra om det någon gång igen. Ja, du är välkommen. Tack för det. I Jakt och fiske nästa vecka återvänder Ola till Härjedalen för att jaga tjäder med trädskällare. Jag är så nära, ändå säger den inte. Det var inte lätt inte. Och William fiskar gädda och gös tillsammans med Anders från Weeping Willows. Oj, ja, det känns det. Känns väldigt gädda.